Idag får vi som bor i Sverige mycket av vår el från cirka 2000 vattenkraftverk som ligger ut med våra älvar. Kraftverken innebär förstås svårigheter för de fiskarter som använder älvarna som vägar till sina lekområden. Som en av många åtgärder odlar och sätter vi på Fortum ut mer än en halv miljon lax och öring varje år för att främja den biologiska mångfalden. Det hela börjar med att fisken inleder sin vandring upp i den älv där den en gång föddes, i det här fallet Ljusnan. På vägen stöter de på kraftstationen Ljusnefors i södra Hälsingland. Under sommaren, här nedanför dammen, så fångas vilda fiskar in. Utanför kraftverket ligger en av våra fiskodlingar och det är här de infångade honorna och hannarna får bidra med rom och mjölke. Resultatet av befruktningen blir cirka 600 000 små yngel som tillsammans får växa upp under 2 år i bassängerna. När de fått mat och husrum och vuxit till sig tillräckligt för att ha en chans att klara sig i det vilda är det dags att låta dem pröva lyckan på egen hand. Genom ett rör sätts de sedan ut i älven, inte långt från den plats där deras mammor och pappor en gång fångades. De sätts ut på natten så att inte fiskmåsar och andra fåglar ska ta för sig av de befriade laxungarna. Den här typen av verksamhet har Fortum gjort i flera decennier. En fördel är att Fortum odlar och sätter ut laxen i samma vatten som de fångats in. Det ökar deras chanser att klara sig i det vilda. Så nu finns det lax som både vill och kan vandra i takt med att vi tar bort vandringshinder i älvarna. Det är inte bara i Ljusnan i Hälsingland som det här pågår, utan även i Klarälven, Dalälven och till och med i Stockholms ström.